Hej och välkommen till en kort sammanfattning av de många förbättringar som gjorts i Elfa Distrelix webbshop. Vi har utvecklat en bättre shoppingupplevelse utifrån er återkoppling, både vad det gäller stationära datorer och mobila enheter. Nu ska vi titta närmare på alla de nya funktionerna på startsidan. Med funktionen för katalogbläddring får du ett mer praktiskt sätt att hitta produkterna som du letar efter precis där du förväntar dig att hitta dem. Medan du skriver får du omedelbara förslag i sökfältet med direkt tillgång till andra söktermer, kategorier och varumärken. Fler nyheter. Vi har förbättrat prestandan för webbshoppens sidor så att de laddar innehållet på mindre än en sekund. Vår vd bryr sig om din åsikt så du kan kontakta honom direkt om du har frågor eller återkoppling. Sökresultatsidan har många nya användbara funktioner, till exempel. I den nya tekniska vyn ser du flera specifikationer direkt och du kommer att kunna navigera till produktfamiljen med ett enda klick. Vi har utvecklat ännu fler filtreringsmöjligheter på våra kategori- och söksidor. Förresten kan du nu lägga till produkter i din kundvagn direkt från sökresultaten och även välja produkter som finns på startsidan. På den nya hemsidan kan du enkelt ställa upp och jämföra ett antal produkter bredvid varandra. Beställningsprocessen har förenklats med vårt förbättrade verktyg för att importera produktlistor och du har i kundvagnen funktionen direkt order om du redan känner till artikelnumret. Dina sparade favoritprodukter och shoppinglistor gör det enklare för dig att hålla reda på dina återkommande köp. Vår webbshop är optimerad för att ge dig en komplett butik på din mobila enhet utan att du ska behöva ladda ner en separat app. Kolla in utvalda produkter från alla vinklar genom att använda vår 360-graders vy och titta på tillhörande videoklipp. Dessutom lägger vi till nya produkter i webbshoppen varje vecka för att möta dina specifika behov och leverera de senaste elektroniska komponenterna och lösningarna. Alla dessa nya funktioner utgör en förstklassig användarupplevelse som vi har utvecklat för dig som kund. Vi kommer kontinuerligt att be om din återkoppling för att hålla oss uppdaterade och förbättra Elfa Distrelix webbshop. Elfa Distrelix, till din tjänst.